Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så har jag inget smink på mig, som ni ser. Jag har också möblerat om. Det här är inte den första videon där det kommer vara så här för alltid, för att jag har några förinspelade som kommer på kanalen snart, där det är den här vita vanliga bakgrunden som jag brukar ha. Men idag i alla fall så ska vi testa Kaja Cosmetics nya palett. Och det här är deras Metallics palett. Och jag har inte ens öppnat den här än. Jag har skärt bort den ena plasten bara. Det här är alltså Kaja Cosmetics senaste palett och det här är bara skimmer. De marknadsför den här på ett sätt som är så här for the party, eller typ som ett komplement till de andra paletterna. Jag har en palett sedan tidigare, det här är Golden Bronze Palette, som jag faktiskt har använt en hel del. Jag tycker att den här faktiskt är riktigt bra. Jag har en recension på den här uppe på min kanal som jag kan länka här uppe och där nere. Men idag ska vi alltså testa den här. Vi börjar med att plocka ut den här lilla busen ur kartongen. Den är ganska liten, jag vet inte varför jag trodde att den skulle vara större. Men den här är ungefär i storlek med Kix Beautys paletter, eller vad man ska säga. Så nu ska vi se här då. Den är, oh, det här är som uppe på glitter liksom. Okej, det kommer lite sån här plastgrej. Den slänger vi iväg. Åh, gud vad fin. Åh, kolla. Så jag hade tänkt att göra en all shimmer look idag. Eftersom det här är en skimmerpalett så tänkte jag visa er en look där man använder bara skimmer. Så att man slipper ha en annan palett, även om den är tanken att vara lite mer kompletterad. Det första jag ser direkt när jag tittar på paletten är att jag önskar att det fanns en ännu mörkare skimmer. Typ ett, jag ska visa, typ, jag undrar om det inte fanns något i den här. Ja men tänk typ den här typen av mörkhet på skimmer liksom. Kanske skulle jag komplettera med den bara för att göra en komplett look, men jag ska försöka göra en med Kaja Cosmetics. Men först så tänkte jag att vi ska swatcha. Det blir inte massa coola inklipp och sånt i den här videon, för jag vill ha upp den så fort som möjligt för er skull. Oavsett så hoppas jag att ni prenumererar, för att jag hoppas att jag når 25 000 prenumeranter innan året är slut. Och det är dryga 1000 kvar, så jag hoppas verkligen på det. Så jag tänker helt enkelt att vi börjar swatcha, och jag kommer börja med den översta raden härifrån och sen kommer jag fortsätta här. Så nu ska vi se, jag ska också ha en liten någonting att torka mig med. Så första är alltså färgen Pollux. Vit, väldigt väldigt smörig. Nu ska vi se, jag vet inte vart jag ska swatcha så att ni ska se. Okej. Fin, krämig, väldigt ljus. I like it, fin reflektion. Sedan är det färgen Serious, som faktiskt verkligen känns mer, gud ja, verkligen mer transparent, alltså den är lite fnasigare liksom. Jag ska se om jag kan bygga upp den lite. Så han är inte lika smooth som den första är. På fingrarna dock amazing. Sedan har vi Vega. Oh, den kändes också lika mjuk som den första. Åh, kolla den. Där har vi formulan. Spontant, utan att applicera på mina ögon, skulle jag säga älskar, tycker sådär om, älskar. Nästa är Al Rai. Jag har absolut ingen aning om man säger så. Åh, typ om ni någonsin har använt Orgasm ifrån NARS, alltså deras blush, så är den väldigt lik. Den är väldigt rosa med typ lite guldskift eller champagneskift. Än så länge so good. Jag kommer använda tummen här också. Och då är det sista, och det är färgen Castor. Okej, inte riktigt lika effektfull som de andra. Väldigt fint skimmer, men lite mer mesig. Jag skulle säga mycket bra, sådär. Mycket, mycket fin, mycket, mycket fin, sådär. Så där har vi fem, jag ska ta en sån här liten bara servett och torka av mig på. Än så länge ändå rätt bra, men inget överväldigande tror jag. Så nästa färg är Orion, som är en, den var ganska mörk alltså. Den här ska vi definitivt använda. Där är Orion som är den mörkaste, vi ska se om jag har tillräckligt mycket arm för det här. Sedan är det färgen Lynx. Oh, yes. Åh, vad fin. Den var också sådär, gud vilken skillnad det är i konsistens. Den är jättemycket smörigare än, alltså alla är inte lika smöriga om vi säger så. Jag kan säga att den här som heter, och det var den femte, som heter Castor och Serious, det är, de är inte lika smöriga. Nu ska vi se här om jag har några fingrar. Sen är det Hydra, den här vill jag absolut använda. Eller Hydra, den här vill jag absolut använda idag. Ja men alltså ganska fin, inget super overwhelming dock. Och den näst sista som heter Aura. Åh, yes. Där har vi det, den gillade jag också verkligen. Den har också en så här väldigt peach och rosa underton. Och sen tar vi sista då som heter Gemini. Med tummen här, den känns inte heller så jättebra om jag ska vara ärlig. Åh,
Jävlar, den var också mörkare än vad det först såg ut i pärnan alltså. Jag tror kanske att vi kommer använda den istället. Jag måste titta lite i spegeln också. Men jävlar vad fina ändå. Överlag smooth. Överlag inga större katastrofgrejer. Super super fina swatches. Jag kommer bara torka bort dem igen för att jag inte ska lägga det över hela min tröja. För att vi ska givetvis börja applicera det här på ögonen. Och jag vill också säga det att vi behöver inte diskutera det så mycket i kommentarsfältet. Men jag vill inte låtsas som att jag inte har hört. Kaja Cosmetics har blivit fälld för tredje gången. För sexualiserande reklam, var det så. Och jag tycker inte riktigt att det är okej. Hade jag vetat det innan jag beställde den här så hade jag kanske antagligen inte beställt det. Jag tycker inte det känns så fräscht. Ett företag som pratar väldigt mycket om feminism och att vi ska stay together och embracea varandra och allt sådär. Som jag verkligen tycker om, så tycker jag inte att det är så fräscht att man blir fälld för en sån grej. Finns det andra saker att marknadsföra än fett sexiga bilder eller? Jag kommer i alla fall släppa det nu i den här videon. Ni behöver inte diskutera det jättemycket nere i kommentarerna, snälla. Men lämna gärna en kommentar vad ni tycker om videon. Jag kommer börja att prima mina ögonlock och det kommer jag göra med P. Louise Base i färgen nummer 02. Okej, idag har jag prövat mina ögonlock och det är någonting som jag alltid gör med samma typ av bas. Jag kommer att använda, jag gillar det när jag ska jobba mycket med skimmer. Det här är en ganska platt men ändå fluffig och mjuk pensel. Just den här är ifrån Core Cosmetics men liknande är också Sigma E25, MAC 217 och etc. Men ni vet att jag älskar den här typen av pensel. Så jag kommer att jobba med bara skimmer idag, eventuellt komplettera med något matt från den andra Kaja-paletten. Men nej, jag tror jag ska hålla det så skimrigt jag kan. Och jag kommer att börja med Gemini, som är alltså en mörk, typ rosa lila variant. Och packa på i yttre kanten utav mina ögon. Och som sagt, jag kommer använda den här penseln egentligen hela vägen. Och jag kommer jobba med mörka skimmer i ytterkant och ljusare inåt. Så att vi ska försöka testa så många som möjligt helt enkelt. Okej, jag har applicerat den första mörka, inte riktigt bländat den klart, men jag har liksom fjädrat ut kanterna lite. Den bländar fint, det är en väldigt fin skimmer, den är faktiskt mycket mer intens än vad jag trodde att den skulle vara. Oj, vad mycket mer jag har dragit upp den ena sidan, men det är lugnt, jag fixar till kanterna alldeles strax, säger jag, och börjar redan nu. Det är lite speciellt att jobba med bara skimmer, men faktiskt ganska underskattat. Den här applicerar faktiskt riktigt, riktigt fint, den bländar också till, alltså den har fortfarande sitt skimmer kvar när den bländar. Så när man är i kanterna så blir det inte så att det är som att skimret har ramlat av, vilket kan vara ett problem med skimriga skuggor när man bländar dem. Så överlag helt okej. Jag kommer blända kanterna, alltså verkligen mjuka upp dem helt med en fluffigare pensel sen. Men jag kommer fortsätta lägga på dem. Och nästa skugga då, jag ska försöka använda i alla fall 4 tänker jag. Nästa tror jag kommer bli, frågan är, jag kommer nog att ta färgen Hydra, eller Hydra, hur man nu vill säga det, som är mer en rosa, lite peachig skugga. Och bara lägga precis över kanten och fortsätta lite inåt. Och då håller jag också ner skuggan lite så att den smalnar av inåt liksom. Det tycker jag också är väldigt, nu börjar jag fundera nu bara för det. Jo, jag tar färgen Hydra, gör jag. Även Hydra, kanonfin. Skulle säga att den är något krämigare än vad Gemini, vad den var, väldigt fin, den här är bäst hittills, av de här två så är verkligen Hydra fantastiskt fin. Den skulle ju vara ett av de mest smöriga skimren jag faktiskt har använt. Jag ska försöka använda 2 till, jag tar färgen Al Rai som är en ljusare skugga och sen tänker jag använda den här ljusaste sen. Så jag tar Al Rai först och lägger precis på samma sätt fast längre in då. Okej, den här var också jättefin. Sen avslutar jag med färgen Pollux längst in, som alltså är den första i paletten, för att ljusa upp inre kanten utav öga. Gud, säga vad fan man vill alltså, men folk som säger att man måste ha matta skuggor, jag använder också nästan alltid bara det i crease och sånt, men det blir så jävla fint. De här har bländat helt fantastiskt fint hittills, det är lilla som jag har bländat. Nu kommer jag att ta en större fluffig pensel och blända kanterna precis som jag hade jobbat med matta skuggor. Det är inte lika lätt med skimmer, för skimmer är en helt annan typ av formula och man får jobba på ett lite annat sätt. Men jag är övertygad om att den kommer bli finbländad, man får bara vara lite mer försiktig än man hade varit om det var en matt skugga. Och jag kommer att använda en Sigma E36 och blända en bra stund tills det är ordentligt bländat i alla kanterna.
Okej, det tog en liten stund, men alltså jag är faktiskt ganska imponerad måste jag säga. Skuggorna är mjuka och lättarbetade. Vet inte nödvändigtvis om jag tycker att den dyra prislappen är värt det. Men det är en fin palett. Jag kan verkligen förstå att om man gillar de här typer av skimmer så kommer den här alltså vara jättelättarbetad. Inga större konstigheter i alla fall. Men jag går och lägger på all min bas, lite lösa konfransar, lite bryn och så. Och sen så lägger vi lite skuggor under så får vi se hur allting känns när det bara är en skimmerlook helt enkelt. Så, klockan är skitmycket och jag hoppas verkligen att ni får den här videon idag. Jag tänkte verkligen försöka, hoppas det, vi får se det. Skriv i kommentaren om ni får den här på samma dag. För det är alltså den 17 december, så lämna en kommentar i så fall att jag är bäst. Hur som helst, som ni ser, jag har satt på ett par fransar, jag har gjort min bas, men jag har inte gjort mina underögon. Så jag tänker att jag gör det också, och så på liksom här, vad heter det, på camera. Så att ni ser vad jag gör. Så jag tar en lite så här platt pensel eller en rak då och så tar jag, frågan är om jag ska ta några helt andra. Jag börjar i alla fall med den här mörka som jag har använt längst ut. Och så gör jag även det längst ut här nere. Oh, wow, de här är verkligen superfina. Jag tycker det är kul att testa gränserna, ni vet. Man är så van vid att man har den där matte globlinjen, skimrigt in i corner. Ja, men du vet att man liksom mixar upp lite. Det tycker jag ändå är så himla värt. Den gick också superbra, inte lika metallisk när man trycker på, eller liksom bländar på den direkt, men det går bra. Sedan kan vi ta någonting annat av. Frågan är om jag ska ta den här som heter Serious då, som jag sa att jag inte verkar tycka så bra om. Jag tar den bara nu på resten av delen. Den har svårt att plocka upp på penseln, jag vet inte om ni kommer se. Men den liksom plockar inte upp, den är absolut inte samma formula som resten. Åh herregud. Den syns inte alls. Okej. Frågan är... Oj. Ja, den är verkligen... Jag ska se om jag kan få lite fokus. Men kolla här liksom. Den har en helt annan formula än de andra. Åh nej, det här är mer typ som en sparkler. Åh herregud, det ramlade på hela kinden. Nej, nej, nej. Den gillar jag inte, den som heter Serious. Den kan gå bort. Alltså ser ni att den blir typ chunky liksom. Jag vet inte om ni kommer se, men... Nej, det är... Nej, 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 nej. Jag tar Pollux då. Som jag har använt det ljusaste. Och bara fyller på här lite så att det matchar. De är verkligen inte alls lika fina på en pudrad bas, kan jag säga. Basen som jag hade på locket är ju lite... Lite kladdig liksom, och de är inte alls lika fina på en pudrad bas, de går inte på lika fint liksom, lika intensivt. Men, det är en skimrig skugga så de jobbar lite annorlunda. Så det här är alltså looken som jag har gjort med Kaja Cosmetics nya Metallic. Vad tycker ni, vad tror ni spontant? Alltså jag tycker inte att det här är en dålig palett, det gör jag inte. Är den värd den höga prislappen? Det kan bara du berätta. Jag har väldigt mycket paletter, det ser ni här bakom mig. Jag har väldigt många dyra paletter, jag har väldigt många billiga paletter, jag har väldigt mycket sådär. Spontant så tycker jag att de är fina skimmer, de applicerar fint, de jobbar fint. Men det är ingenting speciellt. I min värld som gillar väldigt mycket ögonskugga, väldigt mycket färg och så tycker jag att det är en ganska tråkig palett. Men jag uppskattar verkligen neutrala färger. Det är många som brukar säga det. Men bara du tycker bara att den är tråkig för att du är van vid ett blå ögonskugga. Men... Det har inte så mycket med det att göra för jag älskar neutrala paletter också. Så, fin palett, glad att jag äger den. Tillsammans med Golden Bronze då som jag äger sedan tidigare. Så är det inte alls en dum palett faktiskt. Jag kan tänka mig att de här gifter sig väldigt, väldigt bra ihop. Så, tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas som sagt att ni har fått upp den samma kväll. Oavsett så hoppas jag att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan ni går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!